Hej hej och hjärtligt välkomna till ett sprillans nytt avsnitt av Rickeboy testar spel. Det här är det 62:a avsnittet och i det här avsnittet hade jag tänkt att testa ett spel som heter Guts eller Guts.io. Och länk till spelet finns i beskrivningen ifall man vill testa det själv. Det här är, som ni kanske hör, ett IO-spel. Jag sökte lite efter IO-spel för att se vad det fanns för andra IO-spel än de jag har kört tidigare. Jag har kört Slidder.io, Agar.io och också Splix.io bland annat. Jag har också kört några till, men det är för att nämna några. Och då sökte jag vilka andra IO-spel det finns för att jag vill ta och spela några andra IO-spel också här på kanalen. Och då hittade jag det här spelet. Och det här är ett, man kan väl typ säga ett skjutspel i IO-format. Exakt hur det kommer att fungera vet jag inte riktigt, men det hade jag tänkt ta reda på i det här avsnittet. Så att om ni vill se mera utav det här spelet så får ni väldigt gärna ta och skriva det i kommentarerna, så kan jag garanterat spela in det i framtiden också. Men vi ska ta och sätta igång nu. Först ska vi välja någon typ av vapen här. Nu kan ju jag ganska lite om vapen, så jag bara väljer ett. Jag väljer det där. Sedan väljer jag blått eftersom det är min favoritfärg. Heavy armor. Vi testar. Vi kör utan armor till att börja med. Aha, okej. Okay. Så här kommer det att gå till. Det här spelet är ganska tyst för övrigt, så jag kommer att ta och lägga in lite musik i bakgrunden nu. Ja, trevlig tisdag på er kära tittare. Hoppas att allting är riktigt, riktigt fantastiskt bra med er. För att med mig så är det bara fint. Tackar som frågar. Okej, nu vet jag hur det fungerar i alla fall. Så det är bra. Då har jag kommit en bit på vägen i alla fall. Kanske man nog... Nej, där dog jag. Kanske jag nog borde ta och köra med armor ändå. Jag tar och lägger på lite armor för att testa. Det är bra med hinder också här faktiskt. Så att man har någonting att gömma sig bakom. Nej, där dog jag väldigt snabbt. Kan man döpa sig? Nej, man måste logga in för att göra det. Okej, okay, då kanske man också kan spara sina stats och sånt om man är inloggad. Där uppe står det login och register. Men eftersom vi bara testar spelet så vill vi inte ta och börja med något sånt. Alltså, nu går det verkligen dåligt, kära tittare. Första rundan gick bättre, faktiskt. Det känns som att vi är mitt inne i skottgluggen nu. Måste man säga. Kanske, förresten, kanske jag borde... Jag ska ta och testa byta vapen. Det ska jag göra. Jag byter till det där istället. Och lägger på lite mera armor. Så där ja. Jag som sagt, kära tittare, ifall ni vill se mera utav det här spelet, Guts.io, så får ni väldigt gärna ta och skriva det i kommentarerna. Så kan ni garanterat spela in mera av det i framtiden. Det verkar faktiskt ganska kul, måste jag säga. Om jag inte skulle gå och dö hela tiden. Men det är så det är. Kanske det blir så att man är tyngre desto större vapen man har. Jag testar en liten pistol för att se om jag är snabbare då. Oklart förresten. Kanske inte. Jag tycker att jag är nog lika långsam fortfarande. Okej, okay, nu förstår jag. Nu kom jag på att det är säkert den här bollen i mitten som visar hur mycket liv man har. Den blir mindre och mindre, märkte jag nu. Där fick jag en, haha. 4 kills har den person som har dödat mest. Nej, vänta nu. Nej, den som har... Hur får man score då? Ska man göra någonting annat än döda också? Det vet jag inte riktigt. Det står för övrigt också där i hörnet, Playing as Guest Scorpion, så jag heter tydligen Guest Scorpion i spelet. Hur får man poäng? Förutom att döda. Kan man få poäng annars också? Är det ju längre man lever kanske?
För de, den som har mest poäng så har inte dödat mest, tydligen. Eller kan man få, kanske det räknas också när man träffar någon bara. Alltså, nej, där dog jag. När man lyckas döda. Eller, alltså man, att man skjuter på någon fastän man inte träffar. Det där tar vi igen. Det där var ganska bra senast i alla fall, tyckte jag. Vi testar. Där var det trångt om saligheten. Jag tror att det är jag som saknar strategi också, kära tittare. Så att det är därför det går långsamt och dåligt. För att det är jag som inte lyckas gömma mig. Precis som i skjutspel överlag så har jag en långsam reaktionsförmåga som förhindrar mig från att spela taktiskt egentligen. Aj, aj, aj. Aha, okej. Okay. Orsaken till att man inte kan skjuta hela tiden så är för att man måste ladda om också. Där är jag för sig ganska logiskt, insåg jag nu. Jag vill nog ta och uppgradera min armor och så vill jag ta och testa det där vapnet också. Jag vill testa allt så att jag har ett hum om hur det fungerar. Blev jag nyss långsammare kanske i och med att jag uppgraderade. Jag vet inte om det här för att jag tog en annan armor eller om det är för att jag tog mera eller ett annat vapen kanske. Det kan det också vara. Du, det där gick snabbt. Där dog jag väldigt snabbt av någon anledning. Trots att jag hade mycket armor. Okej. Det där var konstigt. Fast förresten, det såg nästan ut som att den där motståndaren hade en pilbåge. Eller var det en sköld som kanske skickade tillbaka mitt skott mot mig själv istället. Jag vet inte riktigt. Men jag har inte hittat någon sköld. Men det kanske är någonting som man kan låsa upp om man loggar in. Och registrera sig. Aj. Ja, kära tittare, om ni tycker att det går dåligt för mig så ha i åtanke att det faktiskt är allra första gången som jag kör det här spelet. Custom servers now have even more custom settings. Aha, man kan gå med i GATS Premium också tydligen. För att låsa upp andra saker kan jag tänka mig. Men det tror jag inte att vi tar och gör nu eftersom vi som sagt bara testar. För att se hur intresset är bland er, kära tittare, om ni vill se mer av det här spelet. Vad är det som händer? Aha, okej. Okay. Tydligen så minskar hela arenan, verkar det som. Det verkar så, kära tittare. Arenan minskar. Eller? Nu ökar den igen, tycker jag. Det var skumt. Men ja, som sagt, ifall det är någon som tycker att det går dåligt för mig så ha då i åtanke alltså att det är absolut första gången som jag kör det här spelet. Och som sagt, ifall ni vill se mer av det så får ni väldigt gärna ta och skriva er åsikt om det i kommentarerna. För att jag kan verkligen tänka mig att spela mer av det, men då förstås så måste jag ta och lära mig lite bättre. Här kan man välja server också, nice. Frankfurt och Dallas är de alternativ som finns. Sedan kan man också ta och skapa en egen. Vi tar och kör vidare på den här servern. Du. Nej! Suck! Jag är ju så långsam. Jag är så arg på mig själv. Sedan får man också väldigt gärna ta och tipsa mig om andra spel som man skulle vilja se mig testa i den här serien. Till exempel då IO-spel eller någonting helt annat. Ifall det finns andra spel som man skulle vilja se mig testa så får man väldigt gärna ta och skriva dig ajaj i kommentarerna. Så kan jag eventuellt ta och testa dem i framtiden. Kan för övrigt också passa på att avslöja att jag försöker gärna testa spel som är gratis. Eller spel som är tillgängliga gratis under en period. För att jag tycker egentligen att det är onödigt att köpa spel
ifall det är spel som inte är intressanta. Spel som man bara kör en enda gång eller liknande. För att så bra ekonomi har jag inte. Att jag kan köpa spel som jag testar och spelar bara en gång. Haha, där fick jag. Nej! Där kom fåret och dödade mig. Det var ett hemskt får. Ett sannerligen otrevligt får. Nästa gång jag dör ska jag ta och byta vapen. Jag tror bestämt att jag har ett vapen till som jag inte har kört. För övrigt så verkar det som att det är djur. Alla som är gäster så är djur. Där ser jag, jag är en skorpion och där ser jag guest bi som antagligen är ett bi. Oj, där dog jag. Suck. Så det verkar som att alla är djur. Alla som är inloggade, eller som inte är inloggade, ska jag säga. Det där borde vara det enda vapnet som jag har kvar att testa nu. Oj. Förlåt kära tittare att jag pratar så mycket ifall det är någon som irriterar sig på det. Men... det är det som jag gör i mina videor. Pratar i minut och parti. Det här var bra. Haha, där fick jag en. Nej! Där fick jag en mig också. Men jag tror faktiskt att jag behåller det här vapnet. Det här kan vara det bästa jag har hittat. Faktiskt. Jag gillar såna här som skjuter många skott samtidigt. Som pepprar skott. Kom igen. Nej. Kom igen. Åk uppåt nu, gubbe. Aj, aj. Nej, där dog jag. Men det här är ändå nog det bästa vapnet skulle jag våga påstå. Enligt mig förstås. Där fick jag en. Aha. Guest stork. Okej. Där har vi fåret igen. Fåret som dödade mig igen. Ett våldsamt får. Så våldsamma är inte mina får, ska sägas. De är väldigt snälla. Och fredliga. Nu har vi en här uppe. Hit damage. Det är bra att det står hur mycket hit damage man... Oj! Man får. Men jag är så långsam och så fastnar jag i alla hinder. Det var Wolverine också. Och... det känns som att den är lite långsam att vända sig tycker jag. Eller så är det bara jag som försöker skylla ifrån mig. Så kan det ju också vara. Den är lite slö. Tycker jag. Men som sagt, det kan hända att det bara är jag som försöker skylla ifrån mig på någonting också. För att jag är så dålig. Men, kära tittare, jag kan absolut ta att jag är dålig också. Jag har aldrig någonsin sagt att jag är bra. Absolut inte. Så det är... ja, som sagt, jag kan ta att jag är dålig. Vad är det som finns i mitten där på den där kartan? Dit skulle vi vilja ta oss och få reda på det. Det är som bara ett endaste ställe som är utmärkt på kartan. Det skulle jag vilja veta bra gärna vad det är för någonting. Hopp. Nej! Så det får vara mitt mål med den här videon. Nu är vi mitt uppe i ett hörn. Mitt mål, kära tittare, förutom att försöka döda spelare, så är att levande försöka komma ända till mitten, eller vad vi ska kalla det. För att få reda på vad i hela friden det där kan vara för någonting. Nej! Aha, det är den där. Men vad är det där för någonting då? Vad är den där kvadraten för något? Jag såg att det stod en spelare där, men då den är så där utmärkt, eller är det bara ett sätt att markera att det här är mitten? Kanske. Eller är det någon typ av safe zone? Ja, kan också passa på att säga, kära tittare, att ifall det är någon annan av er tittare som har kört det här spelet tidigare så får ni väldigt gärna ta och skriva det i kommentarerna. För att jag vill väldigt gärna ta
veta det faktiskt. Det var tydligen ingen safe zone. Men det stod någonting om score nog tyckte jag där nere. Och det blev grönt när jag körde in i den. Okej. Kanske målet är att man ska komma dit och vara där så länge som möjligt. Och svårigheten kanske är att det inte finns någonting att gömma sig bakom. Okej, så kanske det är. Så hela målet är att vi ska komma ner till mitten. Då fattar jag. Then it makes sense. Oj. Makake. Jag tror faktiskt det, ja. Det måste vara någon typ av någonting som ger. Det är därför folk har så mycket score. För att de har varit i safe. Eller i. Om jag kan kalla det safe zone. Nu heter det säkert inte så på riktigt, men jag kallar det så. Där dog jag av Guest Walross. En Walross. Jag trodde inte att Walrossar var så våldsamma. Men uppenbarligen. Här har vi Guest Walross igen. Nu ska jag hämnas, hör du. Nej! Det var Walrossen som hämnades på mig istället. Hopp. Där har vi en bever också. Där var, okej, där var kanten. Hopp, kom igen, åk uppåt nu, gubben. Där är Wolverine också. Där var bevern. Oj nej. Jag ställde för övrigt timern på 20 minuter och det kan hända att den kommer att ringa snart och då tar vi och avslutar den runda som vi håller på med då och sedan ska vi ta och avsluta. Ledaren just nu har 9 poäng. Det är ganska bra. Jag tycker att det här verkar lite svårt men ändå roligt nog. Alltså jag förstår vad man ska göra, det gör jag. Nog. För jag antar att tanken är att man ska komma till mitten, eller så. Till det där som jag väljer att kalla safe zone. Och att man ska vara där så länge som möjligt. Och att svårigheten är att man inte kan vara skyddad eftersom det är inte finns något sånt här skydd att gömma sig bakom. Men det tog faktiskt en stund innan jag insåg det. Men bättre sent än aldrig brukar man ju säga så. Det kanske ligger någonting i det. Så det om det. Där fick jag en haj också. Shark. Baby shark. Kanske. Aha, vad är det här för någonting? Ah, här kan jag. Okej, för varje person man dödar så kan man få tillägg. Okej, då får man som en typ av uppgradering kan man säga. Som man kan välja. Då förstår jag. Och det gör som en bättre och bättre då kanske. Okej, då förstår jag. Då är jag med. Då har jag lärt mig ännu någonting nytt. Men som sagt, kära tittare, det är första gången som jag spelar det här spelet. Därför är det lite oklarheter faktiskt. Men ja, vi kör på helt enkelt. Oj. Där var det någon som gav sig i väg i en fasligt snabb fart. Fruktansvärt hård fart. Aj, aj. Nej, så nära, så nära. Det är därför som det visar så här, jag säkert, kära tittare. Kevlar och dash, det är säkert någonting man kan välja till när man har dödat någon. Det blir en bonus, så att säga. Dit ska jag inte, förresten. Och du, det går långsamt som bara den. Man ska tydligen inte heller trycka både uppåt och till sidan samtidigt. För att, nej, då så blir det, då går det långsammare. Man måste välja endera hållet. Endera uppåt eller åt sidan. Man kan inte trycka båda samtidigt. Nu så. Haha. Nej, jag hann inte alls vara länge där inne. För att då blev jag dödad.
Det var väldigt synd. Där ringde timern, men vet ni vad, kära tittare? Jag tar och kör en allra sista runda för idag och sedan efter det ska jag ta och avsluta. Så att nu kör vi dagens sista runda. 3, 2, 1, 0. Tjoff. Det här är nog ändå mitt favoritvapen, måste jag säga. För att, som sagt, det där var en snabb runda. Den där räknas inte. Vi kör en till, den där var 5 sekunder. Det här är nog mitt favoritvapen för att jag, nu kan jag ju ingenting om vapen i princip, men jag tycker om vapen som skjuter många skott samtidigt. LMG heter tydligen det där. Sniper. Assault. Shotgun. SMG. Pistol. Det där var LMG och det där var SMG. Och det här är dagens sista runda. För att som sagt, den där förra rundan så blev så otroligt snabb att den kan vi inte räkna med. om jag slutar med den så är jag orolig. Då tappar jag min värdighet. Aha, nu finns det lite att gömma sig bakom också. Nice. Nej, jag dog. Men det verkar nog så, kära tittare. Min teori stämmer. Man får nog poäng av att vara inne i den här rutan här. Men problemet är ju förstås att det inte finns någonting att gömma sig bakom. Men det, jag tror bestämt att det ska vara så också. För att det ska vara extra svårt. Att det inte ska finnas någonting att gömma sig bakom. Utan att det ska bli... Man ska vara helt... Vad heter det på svenska? Heter det utblottad kanske? Alltså engelskans exposed. Heter det kanske utblottad på svenska? Ja, så att det ska bli extra svårt på grund av det kanske. Så, ja. Men vad bra att vi insåg det till slut, kära tittare. Att det faktiskt är så det fungerar. Som sagt, ursäkta kära tittare för att det var lite, rådde lite oklarheter i dagens video angående hur spelet fungerar. Men som sagt, ha i åtanke att det alltså är första gången som jag spelade spelet Guts.io, som det heter, idag. Och... länk till spelet finns i beskrivningen ifall man vill testa det själva, och så får ni förstås också ta och skriva i kommentarerna ifall ni vill se mera utav Guts.io i framtiden här på Rickeboy, för att jag kan som sagt nog tänka mig att spela mera av det, men då måste jag ta och lära mig lite strategi. Och jag måste också ta och öva upp mig så att jag blir lite snabbare. Det är också ett problem som jag har i andra slutspel för övrigt. Att jag är lite för långsam i min reaktionsförmåga, så jag måste verkligen lära mig att bli snabbare. För att annars går det som det går, att jag dör, ser ni. Se för övrigt nu också här, kära tittare, top scores today. Sandman 1, eller Sandman 1, har fått 15 391, helt sanslöst mycket. Det där Team of Fate, jag tror att det var någon som spelade fortfarande, som har kommit upp i 6 974. Det är riktigt bra. Väldigt, väldigt bra. Det är långt ifrån vad jag har kommit upp till. Jag har inte kommit upp till alls lika mycket. Så det där är väldigt, väldigt bra av personen. Men de kanske har spelat länge också. Jag försöker skylla ifrån mig för att jag är dålig. Nej, det gör jag absolut inte. Men ja, som sagt, det kan hända att de har spelat betydligt längre än mig också för att komma upp i såna där poäng. Men ändå så är det väldigt, väldigt bra jobbat av dem. Ja, som sagt, ifall ni vill se mera utav Guts.io får ni skriva det, och ifall ni vill se mig spela några andra spel så får ni också väldigt gärna ta och kommentera dem i kommentarerna, så kan jag ta och kika in dem och eventuellt också ta och testa dem i framtida avsnitt här på Rickeboy. Framtida avsnitt alltså av Rickeboy Testa. När jag tittar i vänstra hörnet så ser jag nu också någonting som heter covirus.io. Och det för tankarna till coronavirus kanske. Jag vet inte heller ifall det är i och med det som de kanske har utvecklat de där spelen. Eller det där spelet. Ingen aning faktiskt, men det var någonting som jag började fundera på nu när jag råkade se det. Ingen aning faktiskt. Det var bara en tanke som slog mig. Ja, kära tittare, med de välvalda orden så har det nu blivit dags för mig att tacka så mycket för att ni har tittat. Ni får väldigt, väldigt gärna lämna en kommentar.
gilla, dela och prenumerera, så ser jag nu i mitt schema, kära tittare, att jag kommer att vara tillbaka igen på YouTube nu på fredag. Och då så är det faktiskt den 2 december. För att nu på onsdag så är det faktiskt, alltså nu imorgon, så är det faktiskt den sista november. Och på torsdag är det den 1 december. Och som sagt då på fredag när vi träffas nästa gång så är det redan den 2 december. Och på fredag står det nu i mitt schema, kära tittare, att jag ska ta och hoppa in på Hypixel faktiskt och ta och köra lite Bed Wars här på kanalen. Så att det hoppas jag att ni inte vill missa, alltså nu när det blir lite Bed Wars, alltså nu på fredag. Videon kommer upp precis som vanligt klockan 14.00 i Sverige och 15.00 i Finland. Ha nu en fortsatt trevlig vecka, så träffas vi alltså på fredag klockan 14.00 i Sverige och 15.00 i Finland. Tack för idag, ha det så bra, tji nixen och hejdå!